Pip, pip, hurra! Hurra! Kan du fatta att vi redan firar vårt 9-års anniversary? Jag minns det som om det var igår! Visst är det underbart, Zara? Snart får vi besök från en annan galax. Vilken tur vi har att mänskligheten har valt att lägga sina resurser på att skapa svarta hål istället för att bekämpa jordens fattigdom och svält. Tänk vad roligt om vi hittar några gröna små aliens! Jag kommer få Nobelpriset! Papsi, håll dig expanderar! Ingen panik, det där är helt normalt! Nej! Varför hamnar jag mina supplies på Shell & Company? Sara! Spara dina tårar, människa! Du vet mycket väl att det där inte är din dotter. Vem är du? Jag har många namn. Du ska kalla mig för farfar 90 000. Det här solsystemet är mitt våld, och du är mitt instrument i dess förintelse. Whatever you say, använd mig, farfar 90 000. Din tid är nästan här, farfar 90 000. Sluta gnälla, din jävla surunge. Inte ens Pammy var så här jävla jobbig när hennes företag gick i konkurs. Men hon hade ju alla sina droger och döva smärtan med. Mitt liv har ingen mening längre. It never had. Oh bitch. Förlåt dem, men vissa vill faktiskt ha ut mer av livet än att bara ligga på soffan och dricka öl. That's crazy talk. Jag saknar Sarahs plånbok. Jag förstår precis hur du känner. Du förstår, en gång så fanns det en man i mitt liv. Han heter Sherlock och han... Pussa kalv. Jag förstår hur du känner. Jag tycker bara att det var lite taskigt att använda min mamma som pant till kronofogden. Not me. Men jag var ju punk. Hon må ha varit en hormamma, men at least she kept the house clean. Men Blunder kan städa. Oh please, när såg vi honom senast? Han har dratt för länge sedan. And voila! Plötsligt har du ett nytt mål i livet. Städkärring. Oh no, she didn't. Fuck. Jajamensan, snart kommer denna underbara ätbara blomma finnas i butiken. Vadå för jävla blomma? Min plan. Du har väl läst min senaste rapport? Jaså, med den skiten slängde jag direkt. Det var ju helt oläsligt. Well, summan av vegankardemumman är. Jag lanserar en ny blomma idag. Jag kallar den för bögblomman. Ursäkta? B som är biologisk, Ö som är övermogen, G som är glaslackerad. Bögblomma. If you say so. Tiffany, jag hoppas inte att du slösar bort den här chansen på att försöka få folk att sluta äta kött. Självklart inte. Tro mig, professor. Jag har bara njureskärning i åtanke. She's already dead. Knack, knack. Mm. Vad vill du nu då? Får jag locka med ett vaniljkex? Stop being cute och ställ ner brickan, ditt jävla våp! Din fräcking. Har jag sagt hur tacksam jag är att du klonade fröken Revin? Hon dog så att jag, fröken Revin, kunde leva. Men varför, professor Tomté? Vilken korkad fråga, jag ville komma åt dina ägg, förstår du väl? Självklart. Professorn, jag lovar att jag ska vårda dina barn ömt i min svullnande livmoders hals. Inte jag... därför! Uh-huh. Det är tack vare dina ägg som jag har lyckats skapa mina monster all over town. Så tack för det! Att få pappa till dina horbarn, då är jag hellre död. Oh,
Så det är därför jag lever. Don't even bother suicide. Jag har fler kloner. Oh, by the way, köp en ny klänning. Vadå för klänning? Ju mer den täcker av din blekfeta hy, desto bättre. I wish I knew how to quit you. Välkomna, välkomna! Inget 2 meters avstånd här, inte. Först kom fikusträdet, och nu kommer alltså bögblomman. Den biologiskt övermogna glaslackerade blomman är 100% ätbar. Den smakar himmelskt gott med lite kolrot och lingonsylt. Observera att denna produkt inte har testats alls och är inte godkänd av några hälsomyndigheter. Ät inte om du är rädd för döden. Vem är först? Så det är så här köttindustrin dör i en panikorgie över en homofil planta. Jag öppnar. Oh, you gotta be fucking kidding me. You little shit. Surprise bitch. Fan vad gott att se dig, Sara. Du, jag skulle be. Jag har inga pengar. Som vanligt då. Ösa kalv. Sträcken i toaletten är fortfarande kvar. Oh no, she don't. Jag vet att det inte är mycket, men jag stal den här till dig. Visste du att bögblomma betyder förlåt på latin? Jag har verkligen ställt till det för dig, Ösa kalv. Jag som bara ville hjälpa till. Det är typiskt mig att försöka ingå i affärer med någon och så visar hon sig vara djävulens dotter. Det är så fruktansvärt. Det är ju skitcoolt. Fuck the police typ. Men jag förstår ingenting och nu vill alla mörda mig. Jag som är så snäll. Jag vet inte vad jag ska göra, Ösa kalv. Okej, jag räknar ner. På 3 så springer du ut och stryper henne, okej, Artis? Nej, jag vill inte. Jag är rädd. Och sluta mesa dig. Du är ju för fan försäkrad. Och Greta täcker om det händer något. Okej, fine. Du kan få dela garaget med Pammy. Och tacka gudarna för dig, Ösa kalv. Det känns så skönt att jag har ett hem. Även om jag måste dela det med Pammy. Okej, fine. Du får vinter. Kom igen, Ösa kalv. Kill her. Tiden för att rädda planetens födelse ligger framför oss. Blodet kommer forsa hela längs gatorna och fylla varje brunn. Ska du få mens? Sluta överdramatisera så, det är helt naturligt. Skärper ni för fan! Holy shit! Ursa kalv, lyssna på mig, du måste döda mig! Men vad pratar jag för dumheter? Det är klart att du inte kan. Jag hämtar min machete. Det var du själv, fan vad du smiter hela tiden. Bort med dig, sartkärring. Nej, bort med dig. Då var vi av med det problemet. Så det var därför du pansatte mamma. Du fattar väl att du inte kan bara ringa och säga att de får komma hit och hämta en galen kvinna med blått hår. Det är klart det blir fel. Hur skulle de kunna veta att vi har 2 blåhöven i det här hushållet? Du får ringa tillbaka och säga att det var Pammy de skulle ha och inte... Vad är det? Jag känner mig så tom och värdelös. Varför kunde jag inte födas till en Kardashian istället? Jag förstår precis hur du känner. Första gången som jag var helt utbränd kände jag mig... Den här dagen kan i alla fall inte bli värre nu. Hallå, hallå! Läget? You just had to say it, didn't you? Vad gör du här, din jävla orm? Vill du dö, eller? Nu har jag gjort bort mig, tjejer. Håkan och Michelina hittade min övervakningskamera i duschen. Så de har slängt ut mig ur deras duo. Kan inte jag få vara med i ert gäng istället, skyra? Jag kan sova i garaget, det går bra. Ja, det är mitt slampgarage. Alla vill ha en bit av det. Och du kan ta över efter mig i gruppen om du vill. Jag har ändå tänkt lägga ner snart. Hon får fan inte vara med oss. Vadå oss? Ösa kalv, du har aldrig varit med i gänget. Screw you, jag ska starta ditt eget gäng. Ingen av er får vara med. Kevin! Det? Nog för att Artis är jobbig, men that's offensive. Jag är inte bög. Vad gör du, din jävla galning? Det där var min kvällsmat. Om du någonsin vill känna smaken av en stor, saftig, hård pulse igen i ditt liv, så är det bäst att du följer med mig. Hur är det? De har lanserat tusentals av de här ätbara bögblommorna för att göra alla människor till veganer. Om vi inte gör någonting fort så är snart våran köttkonsumtion ett minne blott. This is pure evil. Jag vägrar äta sojapulse. Just nu har vi extra pris på bögblommor. Dessa äckliga köttätare.
Tror ni verkligen att ni förtjänar att bli en del av veganhärskarsläktet? Jag sa att bögblomman var ätbar, och det är den också. Men det är inte den som äts upp av er. Tvärtom. Jag vill prata med din manager. Shut up, Karen. Kom till mig, njurar. Ska vi verkligen slåss tillsammans med den här bitchen? Jag hoppas jag kan lita på dig, Nicotina. Jättestark kromosom! Infektera mig! Kortom! Lossa ner mig! Kasta värdelös kraft! Pulsifiera mig! Homofile. Stopp i fläskets namn. Håll din alternativa livsstil borta från min hamburgertallrik. Bered dig på vreden från 1000 slaktade kossor. Men gud, vad pinsamt. Köttätare. Hur vågar du ge dig på pälsen? Förstår du inte hur mycket glädje pälsen skänker i världen varje dag? Hur många barn som kan sova tryggt på natten för att de vet att det finns pölse i kylen? Pölsen finns där för dig i vått och torrt. Den lämnar dig aldrig och den slutar aldrig att älska dig! Har du aldrig haft en sån pölse i ditt liv? Ursäkta, men pratar vi verkligen om en bit köttslafs inrullad i tarmskyn? Ditt monster! Jag kan inte låta henne komma undan med det här. En sån som du kan aldrig förstå bandet mellan en människa och dens pölse. Din dumma flicka, din slafsiga köttkorv har inte en chans mot min soja-kortepotten! 1, 2, 3, fattar och säg! Jag gjorde det! Vad kär ingen istället! Även de vackraste rosorna kräver gödsel. Jag kontrar din bögblomma med min biros. Åh, mörkelmössan, du kom för att rädda oss. Nej, jag skulle bara köpa en blomma. Jag hade ingen aning om att ni var här. Vem är hon? Vad gör hon? Hon ger en spruta till blomman. Kan det vara stelkramp? Får jag nog att presentera mitt ex, Radar. Säg hej, Radar! Ditt ex? That's right. Vi var älskare i 4 år när han en dag kom hem och stank kalkonburgare. Sen dess har jag haft honom hos mig och avlat fram över 1 miljon bögblommor. Radar, ät upp de här transfettsälskarna och så kanske jag kan ge dig lite sånt här ikväll, if you know what I mean. Radar! Släpp mig! Är det här tacken efter att jag fått hand om dig? Wow, han hatade henne. Det verkar som veganbitchen tillhör muggenskolan. Då måste det vara där Sara är också. Men jag tror att det är bäst att det stannar mellan oss just nu. Precis, vi vet inte vem vi kan lita på i dessa tider. Nå? No. Inte ett smack. Inte ens stans starkaste radarsystem kan hitta den där lilla horan. Vi ligger redan efter, vi skulle aldrig tagit sovmorgon. Jag försökte säga det. Hur gick det? Det gick kanoners! Så de gick på det? De köpte hela min story med hull och hår. Och precis som vi trodde så vet de mer än vad de säger. Jag vet var vi hittar Sara Tomté. Åh,
What's up, bitch?